Hej och välkomna till dagens avsnitt av Klubb TV. Idag något kortare på grund av den stränga kylan som råder här i Åtvidaberg. Laget genomförde sista träningen här inför Mjällby-matchen. Vi ska få lite kommentarer inför den här matchen, hur tankarna går hos bland annat Andreas Thomsson. Ja, det är en bra träningsmatch, bra motstånd igen och få spela hemma. Så hoppas vi givetvis gör en bra match och plocka några mer procent av det vi har. Det har varit ganska kallt under den här veckan. Hur har det påverkat träningarna och laget? Vi har väl haft lite korta träning någon dag och tagit bort lite med det intensivaste löpet. Det har vi gjort. Det ska bli en 8-9 grader kallt imorgon. Men vi har ju tränat under minusgrader hela december och januari. Kanske inte så här extremt. Vi är inga skidåkare, va? Men vi är ändå hyfsat vana med det. Va? Så vi ÅFF har spelat värre matcher med kallare motstånd genom åren. Men vi ska göra en bra match imorgon. Om du ser rent spelmässigt jämfört med Värnamo-matchen och morgondagens match, vad vill du att det ska fungera bättre så att säga? Nej, vi vill fortsätta. Nu kommer ju några nya spelare att starta matchen och givetvis att vi har ett bra samarbete i positioner både i försvar och anfall. Nu kommer vi sättas kanske mer på prov försvarsspel med deras djupledshot i Mjällby här, va? Men vi ska ju hela tiden bli bättre och träna och testa och se hur vi ser ut, va? Så det är en intressant match på det sättet. Hur ser det ut i truppen och vilken trupp tar du med dig imorgon? Ja, de som är friska är med i truppen och så har vi med några från Tipselit också. Vi vilar Bruno Marinho och Fimpen Gustafsson den här matchen.